I november 2010 var jag på ett seminarium om cancer i Göteborg och där träffade jag en tjej som heter Sanna. Sanna var 22 år och jag hade 4 år tidigare fått min diagnos tjocktarmscancer och Sanna hade bara några veckor tidigare fått sin diagnos KML, vilket betyder kronisk myeloisk leukemi, vilket är obotlig blodcancer. Sanna var som sagt 22 år och när hon var bara några år gammal så dog hennes pappa. Hennes mamma hade grava alkoholproblem, så Sanna hade några år tidigare sagt upp all kontakt med sin mamma. Eftersom Sanna var ganska ung så hade hon inte haft någon kontakt med myndigheter eller liksom visste riktigt vad hon skulle göra när hon hade fått det här beskedet. Så hon började med att ringa CSN där hon då fick sitt bidrag när hon pluggade. Hon sa till CSN att jag har fått ett cancerbesked och jag måste ta ett uppehåll från mina studier. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra men jag hoppas att ni kan hjälpa mig. Tjejen på andra sidan luren säger att vi har inget system för hur det funkar när någon får cancer. Så du blir återbetalningsskyldig från idag. 3 500 kronor i månaden. Sanna säger, men jag är jättesjuk. Liksom, jag har precis fått cancer. Hur ska jag få tag i de här pengarna? Och kvinnan säger, vadå jättesjuk? Kommer du dö av det här eller? Och Sanna säger, jag vet inte riktigt. Jag hoppas inte det. Nej, men för är det så att du ska dö, då vill vi ha tillbaka alla pengarna innan du dör. Sanna kan alltså inte övertala CSN att hon inte ska bli återbetalningsskyldig. Så hon går till Försäkringskassan och säger, jag måste få hjälp. Jag måste få sjukpenning, jag har blivit sjuk. Och de säger till Sanna att du har aldrig jobbat. Du började plugga direkt efter studenten. Du har ingen rätt till sjukpenning. Du får inga pengar av oss. Så Sanna gör det som väldigt få 22-åringar nog har gjort. Hon går till SOS och säger, jag vet inte vad jag ska göra. Jag får inga pengar av Försäkringskassan. Jag har gått back 3 500 i månaden. Jag har hyra, jag har räkningar, jag måste äta. Vad ska jag göra? Och så säger du, alldeles för ung för att vara här. Du får gå till dina föräldrar istället. Sanna förklarar, men min pappa är död och jag har inte haft någon kontakt med min mamma på flera år. Då kanske du ska lösa det, säger de på SOS. Och säger, ja men det är inte riktigt det jag känner att jag orkar nu när jag precis har fått min cancerdom här. Så de är i alla fall med på att betala Sannas hyra och Sannas mat. Sanna får fylla i ett papper där hon skriver vart hon bor, hur stor lägenheten är och vilken gata den är på. Hennes lägenhet är en etta i Majorna i Göteborg på 25 kvadratmeter och kostar 4 500 i månaden hyra. Men på SOS så påstår man att den här lägenheten bör kosta 2 500 i månaden. Och det är allting man godkänner. Sanna säger, men vad ska jag göra? Den kostar ju 4 500. Ja, men på den här adressen, den här storleken, så bör den kosta 2 500. Vad vill ni att jag ska göra då? Då får du väl flytta. Det är bara att knäppa med fingrarna i Göteborg så får man en ny lägenhet. Det mest förnedrande jag någonsin hört är att de ber Sanna inne på SOS klä av sig till underkläderna för att mäta och väga henne. För att räkna ut, baserat på hennes vikt och längd, räkna ut hur mycket hon bör äta för varje dag. Hon är kort, hon har gått ner mycket i vikt på grund av att hon också är sjuk. Och man räknar ut att 1860 kronor, alltså 62 kronor per dag, är det som Sanna får spendera på mat. Den här skräckhistorien om Sanna är tyvärr en av väldigt många historier som jag har fått och får höra fortfarande varje dag. När jag kom hem kvällen efter jag hade träffat Sanna så gick jag i cirklar runt min lägenhet och bara skrek och grät och var så fruktansvärt förbannad. Jag kommer ihåg att jag ringer Hanna som är min bästa vän och sa, hur kan det vara så här? Hur kan jag vara stolt över att leva i ett land och tro att det här landet är ett av de bästa länderna och rikaste länderna i världen när människor blir behandlade på det här sättet? Vi måste göra någonting. Det här får inte vara så. Det räcker nu. Nu får det fan vara nog. Jag har hela mitt liv haft någon slags dröm om att jag vill rädda världen, precis som andra har sagt här uppe. Och jag har fått höra att jag ska följa mitt hjärta, att jag ska följa mina drömmar, att jag ska göra det som liksom ger mig pirr i magen och det som jag brinner för. Så hela mitt liv har jag någonstans sprungit runt och letat efter det här. Jag tror att jag har provat varenda fritidsaktivitet i hela världen. Jag har bytt jobb fram och tillbaka och varit så här, men pirrar det här borta? Ja, jag pirrar lite grann. Ja, men brinner jag för det här? Jo, men jag brinner nog lite för det här. Och visst har det pirrat lite och visst har jag hittat någonting. Men jag blir alltid uttråkad och rastlös efter ett tag. Verkligen samma sak hela tiden.
Och jag insåg att det som jag jagar är det som precis alla andra jagar. Det är liksom den här jakten på lycka. Jakten på de här positiva, fina känslorna som vi sen ska kunna sprida vidare till alla andra. Och i samma sekund som jag tänker det, att jag letar de positiva känslorna, så inser jag hur sjukt det är att vi faktiskt har kategoriserat in våra känslor i positiva och negativa fack. Har ni tänkt på det? Att de positiva känslorna, de som är kärlek och lycka och entusiasm och inspiration, de är positiva känslor. De ska vi vårda, de ska vi dela med oss av och de ska vi verkligen vara stolta över. Sen har vi de negativa känslorna som är här borta. De är negativa för att de är jobbiga för oss att känna. Som sorg, som ilska, som vrede, som saknad i vissa fall. Och vi är så fruktansvärt rädda för de här känslorna. Och jag tror egentligen inte att det är känslorna i sig som vi är rädda för, utan det är de uttrycken som känslorna ger oss. Och speciellt de uttrycken som andra människor får. Vi träffar människor som är ledsna och då uttrycker det sig i sorg och att de gråter och vi vet inte hur vi ska bemöta det. Och samma sak med ilska. Vi vet inte hur vi ska bemöta ilska. Vi tror att ilska kopplas samman med våld och med aggressivitet och i vissa fall kriminalitet. Men måste det verkligen vara så? För när jag kom hem den där kvällen och gick runt där i mitt hem och verkligen skakade av ilska, så var det en fysisk reaktion. Jag svettades, jag grät, jag verkligen, det kändes som att någonting höll på att explodera inne i mig. Och visst hade jag kunnat ta all den här kraften och gå ut och slå någon eller gå ut och skrika på någon, för det var ju precis det jag kände för att göra. Men det var verkligen så här, men kan jag göra någonting annat av det här? Kan jag använda den här ilskan, kan jag använda den här frustrationen till att göra någonting annat? Kan jag förvandla den? Det är ju en kraft som jag aldrig känt innan. Kan jag inte göra någonting bra av den? Idag är ilska det som ger mig mod till att våga stå upp för det jag tror för. Ilska är det som ger mig styrka att faktiskt stå upp för de människorna som inte har styrka nog själva att stå upp för vad de vill och vad de faktiskt förtjänar. Ilska är garanterat en jättestor anledning till att jag överlevde min cancer och kan stå här idag. Och ilska är den absolut starkaste drivkraften som jag och Hanna hade när vi startade organisationen Ung Cancer. Vi jobbar med den varje dag. Den pushar oss väldigt, väldigt långt framåt hela tiden. Så om vi vill förändra, om vi vill påverka och om vi vill göra världen bättre, så kanske vi inte ska leta efter det där pirret. Vi kanske inte ska leta efter våra drömmar eller söka efter det som liksom gör oss lyckliga och få hjärtat att hoppa. Kanske är det så att vi ska leta efter orättvisorna. Kanske att vi ska leta efter det som gör oss fly förbannade, som gör oss så arga så att vi bara vill skrika. För kanske är det precis där som drivkraften finns till att göra någonting helt fantastiskt och förändra världen. En fantastisk person som jag verkligen ser upp till är Jan Eliasson. Och jag har fått äran att träffa honom några gånger. Och senast jag träffade honom så var jag förbannad på någonting igen. Jag är förbannad ganska ofta, som ni kanske märker. Och då så sa jag så här, Jan, jag är så arg, jag är så arg, jag vet inte vad jag ska göra, jag är så arg. Och då sa han så här, är du arg, Julia? Bra, gå ut och förändra världen. Så de orden vill jag lämna er med. Var arga och förändra världen. Tack snälla. Tack, Julia. Åh, vad fint.